Har man läst en bit i den här, då är man beredd att köpa skeptikerna. Utan tvekan. Det visar ju också hur jag som person är så lättpåverkad, eller jag är lättpåverkad, men påverkbar på det ena eller andra sättet. Så det är klart att... Ja, men det där är ju faktiskt lite intressant. För när man sitter och pratar med en skeptiker som lägger fram snusförnuftiga bortförklaringar på alla fenomen, så känner man att, ja men såklart, hål i huvudet. Hur kunde jag vara så förbannat lättlurad? Det finns ju naturligtvis ingenting mer där ute. Och nästa dag så har man ett medium framför näsan som sitter och berättar saker om mig som de helt omöjligt borde kunna veta. Men då blir man ju frireligiös igen. Eller vad heter det? Övertygad, såklart. Ja, visst. Men finns det paranormala fenomen då? Existerar de? Jag vet inte. Du vet inte. Ingen vet. Men vi ska ta reda på det. Men vi ska ta... Jaha. Ja, a walk in the park. Vi tror att vi vet så mycket. Vi vet att vi föds och att vi dör. Vi vet att det vi kan se och ta på, det är det enda som existerar här på jorden. Övernaturliga fenomen och annat osynligt är bara tjafs. Eller är det det? Somliga är ju helt övertygade om att det finns något. Andra hånskrattar åt blotta tanken. Men många av oss vet nog inte riktigt vad vi ska tro. Somliga människor påstår sig kunna tala med döda. Är det bara inbildning? Eller är det kanske sant? Telepati. Fungerar det? Kan människor överföra tankar mellan varandra? Kan man se in i framtiden? Eller är det bara hisnande fantasier? Det finns till och med de som med hjälp av enbart en sifferkod säger sig kunna se och beskriva ett händelseförlopp på andra sidan planeten. Visst låter det konstigt. Visst låter det absurt. Och alla teorier om slagrutor, om currylinjer, astrologi, tarotkort och osaliga andar som skrämmer slag på vanligt hyggligt folk. Finns det någon som helst anledning att tro på det här? Eller finns det någon som helst anledning att tvivla? Ja, men det är väl klart att det inte finns någonting. Va? Det är ju... Ja, och hur vet man det då? Ja, men det sånt där vet man ju, liksom. Man är väl upplyst, man har gått i skolan. Det är bara hjärnspöken allt det där. Alltså, det är ju inte helt omöjligt att det skulle kunna finnas någonting. Men då vill jag se bevis på det också. I form av... Daniel. Han är inte särskilt religiös. Inte Johan heller. Vi grubblar alla över livets mening. Men nu för tiden sällan i kyrkan. Jag tror på något. Men inte på Gud. En allt vanligare livsåskådning. Är det kanske så att människans tro sakta är på väg att glida över i något annat? En tro på övernaturliga, paranormala fenomen. Måste du filma mig hela tiden? Ja. Varför? Men varför inte? Ja,
Varför? Varför inte? Nej, jag känner att jag vill inte synas så mycket i den här filmen. Och varför inte det då? Därför att jag vill inte bli förknippad med tomtar och troll och oknytt och telepati och annan skit. Men varför inte det då? För att jag tror inte på det. Jag tror inte på någonting som jag inte har upplevt än så länge. Jag har inte upplevt något övernaturligt. Tror jag. Tror du, ja. Ja, vad tror du själv då? Jag är i alla fall öppen för det här. Okej, fine. Du så här. Då filmar jag dig istället. Du som tror på allting som rör sig. Ja, jag tänker inte fronta den här filmen. Nej, men då tar jag mitt ansvar och gör det då. Det finns någonting som har funnits hos mänskligheten i alla tider. Det finns beskrivet i alla kulturer. Uråldriga skriftverk, traditioner och så vidare. Och det finns även i modern tid. Och det är, människor har upplevt saker som de upplever som märkliga, som de inte kan förklara med den verklighet som de upplever med sina fem vanliga sinnen. Och det är så tydligt att detta finns. Alltså man kan ju dyka på vem som helst, på stan, på trottoaren. Och du behöver inte fråga många människor förrän du har fått napp på någon som har upplevt något märkligt som de undrar över. Och det är lite förmätet då att på en gång komma med någon förklaring och sen så ställa frågan, tror jag eller är jag kritisk till det här? Utan frågan är ju snarare, vad är det här för någonting, va? Förnuftets kris brukar jag kalla det för. Alltså människor söker sig mer och mer till oförnuftiga trosatser, och det är tyvärr väldigt tragiskt tycker jag, därför att det är en industri som handlar väldigt mycket om att utnyttja människor ekonomiskt och emotionellt. Människor som vacklar i livet kanske, söker någon form av support, och istället för att få det från kvalificerat håll så får man det från kvacksalvare och bedragare. Och jag tycker det är djupt omoraliskt, ärligt talat. På nätet finns en uppsjö av tarotlinjer, spådamer och medium av olika slag. Surfar man riktigt noga kan man hitta Anna-Lena, ett medium som påstår sig kunna finna folks borttappade saker via telefon. Intressant. Vi ringde upp henne och spelade in samtalet. Ska vi då prova med en sak som jag har slarvat bort på riktigt här, och det handlar om en broschyr kan man väl nästan säga. Den är i halvt A4-format stående, gul på framsidan, och det är alltså en bruksanvisning till en radiogrammofon från 50-talet. Det som är... kan ligga nära plast. Alltså, eller har du haft den i någon plastficka eller något sånt? Daniel har alltid varit intresserad av radioapparater och gammalt elektronikskrot. Redan som femåring plockade han isär sin första klockradio och satte sen ihop den igen. I tonåren byggde han egna sändare och sände piratradio från pojkrummet, något som myndigheterna blev måttligt imponerade av. Idag är hans största intresse gamla trasiga grammofonspelare som han reparerar och ställer till samlingen. Den här till exempel. En Luxor Magnifon från 1956. Men den har några defekta komponenter och måste repareras. Och för att kunna göra det krävs en manual som Daniel naturligtvis har slarvat bort. På riktigt. Men vilken tur då att Anna-Lena finns. Eller? Det där ser ut som att det skulle mycket väl kunna vara ett förråd eller ett kontorsrum. Och sen verkar det vara som två rum som sitter ihop på något sätt. På det här stället där den finns så är det papper som är i en hylla. Det här är helt sjukt. Och inte så stor hylla heller. Den finns kvar för att i den här hyllan så har du saker som du... Vissa projekt som är lite halvfärdiga kan man säga. I den här hyllan på något sätt. Men du, vänta, stanna där, stanna. Har du någon som helst aning om vad du känner igen där på något sätt? Ja, helt klart. Vadå helt klart? Det, inte... det här är mina föräldrars garage. Det är det hon beskriver. Bilar överallt. Till exempel någon musikanläggning, men det är inte en vanlig musikanläggning, för då skulle jag ha sett det. Det är något lite mer komplicerad grej. Den här CD-jukebox, ganska ovanlig.
Är det en sedjur? Ja, hon pratar om ovanlig... Det finns saker som hänger på väggarna också i det här rummet. Några tavlor på väggarna har ju i sig knappast. Och sen verkar det vara som två rum som sitter ihop på något sätt. Ett av rummen har ett fönster. Det är ett rum med lite konstig form på. Inte så stort. Här är en massa grejer. Plastfickor pratar man om. Mm. Fast det är klart, det är ju tämligen vanlig företeelse. Ja, kartonger också. Hyllor med. Och det är också de här konstiga sakerna som är elektronik. Som finns bredvid i en låda av papper. En kartong ska jag kunna säga att det är. I den här hyllan så har du saker som du... Vissa projekt som är lite halvfärdiga kan man säga. Så där beskrivningen på rummet tycker jag ändå. Den känns hygglig. Men nu är vi snart färdiga. Du? Är det den? Ja. Den låg in... Den låg inklämd här mellan. Mellan två band. Men det var sjukaste sätt. Vad var det hon sa? Den ska jag undersöka. Ja. Definitivt. Och då ska du leta ganska långt ner om man säger så. I den här hyllan. Det verkar finnas lådor av papper där också. Den låg där. Här. Här mellan. Jag darrar. Ser du? Det här är läbbigt ju. Det här är... Den är där. Den var här. Fan, nej, jag stänger av. Många av hennes påståenden här är ju väldigt allmänna. Man kan ju göra experimentet att negera påståendena och ta motsatsen till dem och se om det då stämmer lika bra. Det finns saker som hänger på väggarna också i det här rummet. Några tavlor på väggarna har ju fyllt mest. Här hade hon ju otur eftersom det i 99% av alla rum faktiskt hänger saker på väggarna. Och sen verkar det vara två rum som sitter ihop på något sätt. Ett av rummen har ett fönster. Ja, de flesta rum brukar sitta ihop med andra rum. Om hon hade sagt att det var ett fristående rum på något vis, då hade det ju faktiskt mer låtit som ett garage. I den här hyllan så har det saker som det, vissa projekt som är lite halvfärdiga kan man säga. Och halvfärdiga projekt, beskriver hon. Är det här ett projekt? Det är ett projekt, ett typiskt projekt. Vad ska det bli när det är klart då? En tv. Ja, lycka till. Ja, men det är ju en broschyr som hör till något elektroniskt också. Så att det är väl inte helt oväntat kanske. Alltså Sören, han får säga vad han vill, men jag tycker ändå... Anna-Lena hade så pass mycket rätt att hon gjorde mig övertygad i alla fall. Det var långt nere i rummet. Det var lådor med elektronikskrot som ingen människa kan gissa. Alltså skrotet, det är ju inte vem som helst som samlar på elektronikskrot till exempel. Sen rummet, två rum som sitter ihop. Visst, rum brukar sitta ihop, men hon antyder också om att det fanns fönster i ett av rummen. Vilket innebär att det andra rummet inte hade några fönster. Och så det stämmer ju det också. Så hon hade många saker som var rätt. Och plus det faktum att vi hade letat där innan och inte hittat någonting. Du la inte dit den då? Nej, det har jag ju sagt 1000 gånger. Jag har inte lagt dit någonting. För att imponera på mig. Nej, verkligen inte. Nej. Jag blev precis lika överraskad som du över att den låg där. Där Anna-Lena sa att den skulle vara. Alltså, hon sa så mycket så att något stämmer förstås. Ja,
Nej, men det är ju så att det faktiskt inte går att bevisa. Det har ju med tro att göra. Och jag tror ju 100% på att det fungerar utifrån erfarenhet. Och utifrån att jag faktiskt hittar saker. Jag skulle inte våga jobba med sånt här och göra det så pass offentligt om jag inte var helt säker på att det fungerar. Så att jag är så säker på att det fungerar, så att om jag skulle misslyckas så vet jag att det är någon sak jag själv har missat. Någon detalj som jag missar som gör att de letar på fel ställe. Men jag tvivlar aldrig på att förmågan finns. Ja, det är klart, ingenting är ju totalt uteslutet. Men jag menar att den sannolikheten är i stort sett helt försumbar. Det finns andra sätt att förklara det här på. I Sverige är över hälften av befolkningen antingen övertygade eller åtminstone inte helt främmande för att paranormala fenomen existerar. Telepati eller tankeläsning är ett av de paranormala fenomen som har intresserat forskarna mest. Och vid psykologiska institutionen på Stockholms universitet har det under en tid forskats inom telepati. Men har man då gjort några framsteg som kan omvända en skeptiker? Om man skulle komma på att utföra ett mycket välkontrollerat försök, närmast som ett recept, ger samma resultat gång på gång på gång på gång, då tror jag att man skulle kunna övertyga en inbiten skeptiker. Men inte med de resultat som man får idag som de bästa resultaten. Det räcker inte. Men å andra sidan så, om man tittar på andra områden, inom psykologin till exempel, så är det väldigt basala, svårforskade frågor. Så kan det ta en väldig tid innan man hittar någonting substantiellt. Telepati fungerar inte, punkt slut så att säga. Vi har oerhört mycket stöd för den hypotesen. Men då är ju mitt argument, vem kan säga att med säkerhet att det inte finns några parapsykologiska fenomen? Jag kan inte hitta ett enda argument som man kan säga leder logiskt till att det inte finns några fenomen. Då kanske de alltså ändå existerar. Fenomenen som har jäckat människan sedan urminnes tider. Men vad är det i så fall för okända krafter som rör sig där ute? Vi måste erkänna att vi har ingen teori om hur det funkar. Vi vet inte hur en människa som befinner sig på en plats på jordklotet till synes kan veta vad som händer just då på en annan plats av jordklotet där de inte befinner sig. Vi kan inte förklara det här. Vi kan inte det. Vi har ingen teori ens om hur det fungerar. Men däremot så har vi kunnat konstatera gång efter annan att det verkar som att människor kan detta. Och detta faktum kan man ju inte blunda för bara för att man inte har en förklaring till hur det går till. Delar vi in mänskligheten i läger får vi alltså de som tror på paranormala fenomen och de som inte gör det. Var och en av dessa blir säkert salig på sin tro. Och de som vet varken ut eller in får väl själva söka efter sanningen. Hur tror du det går då? Nej, jag är som vanligt öppen för vad som nu kan hända. Men jag ska inte säga för mycket. Även på universitetet i Göteborg utför man seriösa experiment inom telepati. Vi försöker stå på någon mellanposition. Vi står för någon sorts sund förnuftsinställning i det hela. Problemet är att det området ofta lockar till sig två poler. En pol som är så kallad humanister och en pol som är new ager. Och de ofta har bägge två samma extrema uppfattningar, ofta rätt så arrogant ibland. Telepati fungerar inte, punkt slut så att säga. Ja, det är väldigt lätt att vara wannabe-skeptiker. Man måste sätta sig inom området innan man kommer med sådana vilda påståenden. Det har man forskat på i ungefär 150 år på ett strukturerat sätt. Och hittills inte lyckats hitta några evidens, alltså något stöd för att telepati fungerar. Det är ju så här att någonstans får man väl ge upp också. Det har inte funnits 150 års forskning. Det motsvarar absolut max 2 månaders forskning inom amerikansk psykologi. Om man lägger ihop alla researcher som läggs på parapsykologi.
Det är ingen tvekan om det finns bevis, men frågan är om det är övertygande bevis. En av de mest kända metoderna för att utföra ett telepatiexperiment är den så kallade Ganzfeldt-metoden. Testet bygger på att två personer, varav den ena är sändare och den andra mottagare, placeras i varsitt rum väl avskärmade från varandra. Försökspersonen, alltså mottagaren, försätts i ett totalt avslappnat tillstånd med hjälp av brus och rött ljus. Därefter får sändarpersonen i det andra rummet betrakta två stycken 2 minuter långa filmsekvenser som loopas i en kvart vardera. Sändaren ska nu med tankens kraft försöka överföra det han ser till mottagaren i det andra rummet. Under tiden beskriver försökspersonen det intryck som han tycker sig få, och allt han säger spelas in i datorn simultant med sändarens bildsekvenser. Nu har du uppdraget. Efter avslappningsmomentet får mottagaren betrakta 4 filmsekvenser i 2 omgångar, en för varje målfilm. Han ska då avgöra vilken av dessa 4 filmer som mest sannolikt var den som sändaren tittade på. Chansen att gissa rätt är alltså 25%. Men man kan också inse att det här är en ganska konstlad situation. Här sitter man och tittar på en film och man vet ju att det är en film. Det är inte någon människa som faktiskt är i fara eller vad det nu är, utan man vet att det är en film. Och kanske krävs den här extra kryddan av att det är någon som berör en. En människa som berör en, som faktiskt råkar ut för en fara för att det här ska fungera. Och det kanske alltså inte fungerar i ett laboratoriesammanhang. Ja, just det. Det som är lite speciellt med de här fenomenen eller det här ämnet är ju att de inte finns. Man kan fundera över, borde inte en sån förmåga om den fanns ha gynnats av evolutionen och sådär. Man kan tycka att om det fanns förmåga att kommunicera med andra människor på stort avstånd utan hjälp av något vanligt tekniskt hjälpmedel så skulle det vara oerhört nyttigt och då borde det ha utvecklats. Men frågan är då hur mycket Daniel har gynnats av evolutionen. När det gällde att avgöra vilka filmer sändaren tittat på hade han fel. Men under målfilm nummer 2 kände han av följande. Telepatiskt eller tur? Avgör själva. Och vatten är inblandad på något sätt. Till höger om mig. Till vänster har jag skog antagligen. Växtlighet i alla fall. Nästan så att jag åker eller går på en stig eller liten väg. Emellanåt tycks det gå fortare också. Nu till exempel. Eller att någonting kommer emot med en hög hastighet. Mellan människor som står varandra nära, känslomässigt nära, föräldrar, barn eller ett par, så finns det väldigt starka band. Och jag tror att det fungerar på det här sättet att vi hela tiden när vi har någon person som vi bryr oss om, så automatiskt, utan att vi behöver tänka på det, i och med att jag bryr mig om den här människan, så har jag liksom programmerat en, vad jag skulle kalla för psi-radar, som hela tiden skannar av vad som händer. Och när någonting händer som är viktigt, som om jag blir medveten om det verkligen skulle engagera mig, då kommer det som en stark signal och så blir det någon stark sån här inre impuls. För att om jag verkligen visste om det här, att det här hände min kära, så skulle jag bli väldigt upprörd. Eller kanske till och med finns något jag kan göra. Det är bullshit, det är 100% det där påståendet. Och så känner jag, nej, jag vill ha kontakt med honom. Jag har inte pratat med honom jättelänge. Och så blir jag som helt besatt att jag måste få prata med honom.
Men var, han ska till Värmland någonstans. Värmland, skidor. Så börjar jag ringa och fråga, finns det någon skolklass från den och den skolan? Och jag tror att han kommer ut från läkaren nu. Vadå läkaren? Ja, men vadå, vet du inte? Och då ringer telefonen i exakt samma ögonblick som du rullar förbi honom på en bår, 2 meter bredvid telefonen. Och så säger jag, men pappa, hur visste du att jag var här? Ja, det visste jag inte, jag bara, det bara blev så. Och så efterhand kan jag inte förklara, varför blev jag så besatt av att jag måste få prata med honom? Det måste vara något magiskt, för att när jag tänkte på min kompis som jag inte pratat med på 1 år, då ringde hon. Det har man ju hört några gånger. Och poängen är då att du minns när du tänkte och hon ringde, men du minns inte alla gångerna som du tänkte på henne och hon inte ringde. Förstår du? Så det är liksom en kombination av många såna här saker som gör att människor gärna tycker att sånt här fungerar. Men i själva verket så är det något annat det handlar om. Det är alltså fullständigt naturliga fenomen, det är inte övernaturliga fenomen. Men du kände du någonting egentligen där i stolen? Ja, det gjorde jag. Alltså, det var ju precis det jag sa. Så att även om man försöker ta bort alla yttre intryck, och det gjorde ju de här pingpongbollarna och bruset i hörlurarna, alltså, alla intryck försvann ju. Det går ju inte att stänga ut de inre intrycken, och det var just de jag berättade om. Men en liten stig eller en gång? Ja, precis allting jag beskrev. Så. Men vad var du kände när någonting snabbt kom emot dig då? Att det var just fåglar, det kunde jag inte säga, men det kom snabbt emot mig. Någonting bara? Någonting, ja. Så nu tror du ännu mer då, på det här? Är det någonting som människan är riktigt rädd för, så är det att hela vårt liv skulle vara meningslöst, att det är tomhet och kaos. Och då fyller man gärna i med sådana här föreställningar. Och det är ju på det viset då, att om det finns väsen till exempel runt om och sådär, så är man ju inte ensam någon gång. Det finns sådana som bryr sig om vad vi gör och så vidare. Sant eller inte spelar egentligen med lite roll. Vi behöver ha den här känslan och den här upplevelsen. Eftersom det finns så starka behov av att tro på den här världen, så är det lätt att helt enkelt inbilla sig att man upplever någonting. Man kan väl också säga så här att själva vitsen med en historia om ett övernaturligt väsen eller en människa som går igen, själva vitsen är ju att man inte säkert vet. Skulle man veta hur det var, då skulle man förlora lite grann av sin poäng. Man skulle inte vara så nyfiken på det längre. Här har ingen varit sen Hedenhös. Jag tycker det är kallt här. Det är inte direkt. Såg du någon? Det är ju de här. Var det något där? Nej, inte ett skit. Det är bara skit här. Och sen tror jag att alla människor behöver helt enkelt en fantasivärld att fly till när tillvaron blir för tuff och hård. Det behöver vi alla. Fantasier, vad är fantasier? Och hur uppstår de? Som kemiska signalförlopp i hjärnan som skulle vara helt kaotiska. Och så uppstår då dessa fantasier som är små berättelser. Jag tycker det förefaller ganska osannolikt att de bildas av en slump. Jag tror det ligger något annat bakom också. Vadå för någonting då? Ja, det skulle ju kunna vara en påhälsning från en annan dimension. Som när vi var i Blekinge till exempel. Det vi upplevde där. Var det bara ren inbildning och fantasier alltihop? Mm.
Blekinge. Ett av våra vackra svenska landskap med djupa skogar, bördiga åkrar, små röda stugor, milslånga stengärdsgårdar som sveper genom svampmarker förbi ekbackar och ner mot lummiga havsvikar. Vackert insprängt i denna blekingska idyll och med anor långt tillbaka till bronsåldern ligger Hoby Kulle herrgård. Den sägs vara hemsökt. Det påstås att en kvinna går igenom nätterna i en av flyglarna. De besökte gården en varm sensommardag för att få träffa henne. Ja, det har varit folk här ute över 3000 år på den här platsen. Gården är i två delar, så den äldsta delen är flygelbyggnaderna här och det gamla sädesmagasinet, och den senare delen är den nyare mangosbyggnaden från 1846. Det var familjen Ruben borta från Karlskrona som köpte gården utan mangosbyggnad. Och som kutym var så ärvde äldsta sonen gården borta de hade i Karlskrona. Och den näst äldsta brodern, han fick köpa gård. Och då köpte han Hoby Kulle. Och han hade ärvt en bra slant av en onkel. Och det var väl därav det här huset blev så pampigt stort stenhus och inte ett litet trähus som det förra var. Problemet med det här nya huset är att det kanske 3-4 gånger större än det gamla trähuset som låg här nere. Så att han ville flytta det 50 meter längre bak. Gårdsfolket gick här muttrade och till slut så frågade Ruben: vad är ni går muttra om hela tiden? Ja, du vet, du ska inte bygga på den där kullen. Det är inte vilken kulle som helst, utan det är en gammal gravplats. Och bygga på gravplatser, det betyder olycka och ombråd död. Han blev lite skeptisk förstås och gick till dåtidens expertis, en gammal spåkvinna. Och hon sa precis samma sak, att det var inte lämpligt att bygga på den här gamla gravplatsen. Till slut så tänkte han, skit i gammal skog, jag bygger där i alla fall. Under byggnationens gång kom lilla Carolina von Rosen resande över ängarna här borta. Så det första man såg när man kom från Karlshamnshållet var Hoby Kulle här uppe. Och hon tog in här för övernatta. Och de blev blixtförälskade. Men precis när gården står färdigbyggd och taklagsfesten har varit här, så raserar koleran och Carolina har strykt med koleran omgående. 3 dagar efter hennes död dör han också. Nu är hela släkten utdött på 3 dagar för att de byggde på kullen. En av de gamla historierna går ut på att Carolina von Rosen kör häst och vagn runt i rondellen. Och en del ser henne och en del hör henne, och jag har faktiskt hört henne en gång. Någonting är det helt klart. Någonting är det. Det är helt klart. Om man tror på det. För visst är det väl det man måste göra för att kunna känna av andra sidan. Visst måste man tro. De lämnade herrgården några timmar för att fundera på om de verkligen ville uppleva någonting egentligen. Och var det någon idé? För det du aldrig känt av kan du ju inte tro på. Och det du inte tror på kan ju heller inte beröra dig. Intressant. De återvände ändå till herrgården, för det finns ju inget att frukta när man inte har gåvan.
Och en natt på en liten herrgård när man inte har gåvan. Hur skrämmande kan den vara? Jag sov i ett sovrum på framsidan och då så vaknade jag på natten och jag tyckte jag hörde en bil. Men när jag gick ut och tittade så hörde jag fortfarande hur hjulen gick i grusen, men jag hörde ingen motor. Jag såg ingenting. Vi kände ju någonting. Någon form av, alltså det är hopplöst att sätta ord på det. Men det var, vi var inte ensamma där. Jag kände närvaro. Frågan är då, är det fantasier som jag upplevde? Eller låg det någonting bakom? Och vem ska säga vad som är rätt eller fel i det fallet? Vad man måste fråga sig när människor berättar om såna här saker som de har varit med om, så måste man ställa sig frågan, vad är bästa förklaringen till att de berättar de här sakerna? Är det att de här sakerna verkligen har hänt på det sättet? Eller kan det finnas andra förklaringar till att de berättar det här? Att de har gjort tolkningar eller övertolkningar. Att de har fångat upp en berättelse från någon annan, hörsägen och så vidare och så vidare. Alltså det finns en mängd möjliga förklaringar. Och jag menar då att den bästa förklaringen är inte att det verkligen har hänt det de säger. Det finns mycket bättre förklaringar till det. Jag tror att människan blir mer och mer, får en inre medveten om att det finns någonting annat. Jag tror inte man köper det här längre. Det här som bara är kroppen, jobbet, vägen, gatan, huset. Jag tror att människor får mer och mer och vill ha mer och mer insikter om att förstå livets mening. Jag tycker inte livet är meningslöst. Jag tycker livet är oerhört meningsfullt. Jag tror ändå att jag slocknar när jag dör. Ska man försöka att förstå, så måste man ju ge utrymme för att försöka förstå. Men stänger man dörren och är någon besserwisser som tror sig veta allting, då kan man inte komma vidare. Ja. Det... Ju mer man säger nej, ju svårare är det att få det här att gå igenom. Och sen är det ju ändå så att vi vet fruktansvärt lite. Och dessa stora sammanhang, varför planeterna snurrar som de gör och oändliga avstånd som vi inte kan begripa, allt detta. Jag menar, redan när vi iakttar den fysiska världen så är det ju grejer vi inte begriper. Vi hänvisade till tro.
Ja, jag tror att det finns någonting som vi kan kalla för andra sidan. En präst tror inte på spöken, men det är någonting annat än att det finns det som ligger utanför vår egen verklighet. Det är ju förutsättningen för hela religionen, det är att det finns ett liv efter detta. Annars förlorar du sin grund. Så kunde de då finna bevis genom seanser på att det finns, att döda kommer tillbaka, borde de vara jätteglada. Och då tror jag att på andra sidan, efter döden, finns någonting av den dimensionen som vi inte har nu. Vi förklarar och vi förklarar och förklarar. Men jag tror att när vi väl är där så kommer vi säga, aha, var det så det var? Egentligen är det väl inte så konstigt att man inte kan bevisa något som ligger utanför vetenskapen. Men de mätinstrument vi har, de kan ju naturligtvis bara mäta jordiska krafter. Såklart. Ja, den här eventuella andevärlden kan man ju säga ligger utanför vetenskapen. Men det här samtalet mellan mediet och en person som blir spådd är ju inte utanför vetenskapen. Det sker ju i vår värld. Kommunikation, ljudvågor, ord. Det går att bedöma. Och eftersom det visar sig i alla kontrollerade tester vara innehållslöst, så finns det goda skäl att tro att det inte finns någon andevärld. När själen separerar ifrån det här jordiska, så kan man inte begära eller kräva att själens medvetenhet ska kunna prestera det som kroppen kunde. Alltså, det är ju väldigt synd att människor ägnar tid åt sådana saker när de ändå inte vill tro på någonting. För det handlar ju också om viljan. Om jag skulle säga till dig att det kommer stå en levande elefant i ditt sovrum när du kommer hem ikväll, då kommer du säga att det tror inte du på. Aha, du är alltså en skeptiker, skulle jag då kunna säga. Nej, det är du ju inte bara för det. Du tror inte på det av det enkla skälet att det finns inga goda skäl att tro på det. Det försvar jag kan ge, det är att jag har tillit till det jag får. Och att jag har fått bevis som räcker för mig. Och att jag har träffat många människor under årens lopp. Jag har ändå arbetat som medium snart i 30 år. Och jag är väldigt glad att människor har berättat för mig att saker och ting stämmer som de har fått. Det är det försvar jag kan ge utan att gå ut och kriga, för jag vill inte kriga. Your grandfather more fasted in his life. Killen, är han håller på med? Jag undrar. Amerikanska spionsatelliter hade hittat en enorm byggnad uppe i norra Sibirien. A spy in the sky satellite would watch the activity around the building. But we could tell you what was going on inside. Vet du vad? Nej. Jag missade någonting. Vadå? Du ska få höra hur mycket rätt jag hade på det där. På vilket då? Jag tog hennes bok och sa att hon var barnlös. Jag sa att hon, jag fick ordet KI.